Idag jobbar allt fler på korta kontrakt eller som egenföretagare och kombinatörer helt utan a-kassa. TCO vill att arbetslöshetsförsäkringen ska gälla många fler grupper, också de som står utan idag. Annars kan inte expansiva nya branscher växa. I dagsläget får bara runt 84 000 av de ungefär 200 000 öppet arbetslösa någon ersättning alls. Övriga försöker sin försörjning från annat håll, till exempel från kommunalt försörjningsstöd. Vi vill att studenter som har avslutat sina högre studier ska få möjlighet att under en kort period söka jobb inom det område som man har utbildat sig för. Därför vill TCO att studenter ska ha rätt till en låg a-kassa under några månader efter examen. Och det är såklart viktigt att om vi ska kunna jobba längre så måste försäkringen hänga med upp i åldrarna. Svensk ekonomi mår bäst när jobben matchar personer med rätt kompetens. Därför är det viktigt att staten ger bra förutsättningar för det. Det behövs en trygg a-kassa som omfattar fler arbetslösa och på mer än ett sätt.